Jag älskar trä som ett material för att det är, även om det är nerhugget så är det fortfarande vid liv. Det har en känsla hos sig och en viss närvaro även fast man inte har, även fast det inte fortfarande växer eller ens gör det som träet brukade göra när det stod där oberört. Så i materialet i sig som man använder så finns det fortfarande ett visst liv och karaktär som inte riktigt tränger fram när trädet står där i skogen. Det som det ändå är till för, det ska ju egentligen bara vara i skogen där och växa och liksom leva sitt liv. Men vi använder det för att bygga någonting. Göra någonting som vi tycker är användbart eller som vi bara känner så här, okej, det här vill jag ha. Eller som man bara gör som en prydnad eller... Det finns så mycket man egentligen kan göra med trä.